Välkomna hit till Rkans julfest 2013! Vi börjar med att presentera bandet här idag. På trummor, Daniel! På gitarr, Anton! På keyboard, Jesus! På piano, den helige Ande! Och sen då jag, Gud och bas. Första julen då för över 2000 år sedan när Jesus här föddes. Det var ju nog alltid fel. Han föddes i ett stall, han träffade en dag först. Det fanns inga rum på något världshus. Men vi vågade det här varje år. Så jag bestämde mig för att göra om hela julen så att allt var perfekt från början till slut. Så jag skickade ner mina änglar här. För att hitta en ny Maria.
Maria, bravin! Hej! Hej! Jag ska bara gå och inkvätta, eller? Gratis!
vilka barn är ni i natten? Hur kommer ni på er tid i natten liksom? Och förlossningen? Förlossningen? Jag är slutet med barnen, det är ingenting med förlossningen. Jag ska inte veta något om den förlossningen. Här har vi på speciella erbjudande köttfärs, mat och Toyota. Hej, det var jättekul. En sån här, vad vet ni?
så här på den här bussen bara. Det finns inte alltid. Men du borde få sitta där. Men jag klarar mig nu. Jag kan sitta med dig. Framtid och